Jag trodde ju att du var GG först, vet du, men det var det ju inte det. Nej. Tvåan, du har ingen GG kvar, va? Ja då, jag har det. Blås på tanken då, för nu är du ute, rätt ute i det öppna. Akta, kontakt! Skydd! Skydd! Jag var inte så genomtänkt, nej. TTS-style, men... Det är lugnt. Vi rör oss fram vänster här, på mig då, så leder jag skottriktningen. Ja. Här har du bra läge. Fan, mycket ammo har du kvar, Joakim? Många. Okej. Okay. Tvåan är du på mig, bakom. Jag är på. Vi ska se om vi kan avleda honom. Upp till vänster, upp till vänster. Tänk på att du har en vägg, du måste upp där. Där har vi bunkern också. Så du inte skjuter med bakblås rakt in i... Okej, jag ser honom. Skott kommer. Har vi kontakt på din sida? På höger? Nej då, jag kollade nyss. Jag såg ingenting. Jag bara visade fel. Men det är någonting som rör sig. Jag täcker dig. Jag täcker dig, jag täcker dig. Hur går det, Joakim? Skott kommer! Bort bakom! GG:n slut. Jag kör med jaktgevär där då. Kolla min inventory. Nej, jag har inte mycket heller. Kan prova att blåsa en rök, se om det gör någon skillnad. Ja, gör det. Så kan vi... det är rök där borta. Fan, jag gick inte fram den här jäveln. Jag spar sista röken. Där då. Jag tror jag inte har missil eller mortar och sånt där. Jag kör... vad fan var det där? Vad var det där? Åh, det kom en liten jävel över höjden där. Det var den vi såg säkert tidigare. Fan. Jag kör med elstudsan. Det är inte mycket vi kan göra här egentligen, om vi inte kan ta oss in i den här... kontakt, han kommer över höjden snart! Okej! Okay. Är du beredd? Det är en snögrön jävel, typ järvliknande. Han är här på andra sidan. Vänster, vänster, följ mig! Satan, heal up. Jag laddar om. Jag går upp och rekar där igen nu. Okej. Kontakt här! Tvåan, helvete! Granat ut! Nej! Här! Granat, för fan! Ja, jag måste rädda om. Trean, rapportera in. Trean, vad gör... Trean, kom. Bekämpar du den där även, eller? Mina skott på räcker inte så långt härifrån. Jag vet inte. Jo då, det gör de. Om det inte är en bugg. Tvåan, tänk mig. Ja. Jag måste rädda om. Tänkte man kunde lockpicka den här. Hör, kom hit och locka picka. Kom hit och lockpicka. Vart är du? Där uppe. Okej, jag kommer. Bunken. Satan. Här. Kan du? Nej, det går inte. Det går inte. Fan också. Nu kommer den där jäveln då. Då är vi kanske rökta. Satan. Här då. Ja, fan, det är ingen idé det där alltså. Jag tycker vi drar oss tillbaka, samlar ammo och ser om vi kan få tag i honom någon annan senare. Avbryt. Yeah. Jag tog den. Bra. Snyggt. Okej. Sticker vi och lotar då? Ja, nu gör vi det. Loten. Ser klart ut här sen.